Det kändes det under matchen när Tyskland gjorde 1-0. Ja, men det är klart, nu ska jag komma ihåg om ett match, det är klart att det kändes jobbigt, alltså det var redan efter 2,5 minuter, så det är klart man får den där, okay, det här det blir en svår match. Men jag känner att vi reser oss ganska snabbt igen. Jag tycker inte det går lång tid innan vi egentligen visar att vi också kan skapa chanser på att göra på andra hållet. Kändes ju inte så riktigt säkert. Nej, men vi hade pratat mycket om det. Den spelar jättemycket och de spelar bra. Man spelar snabbt. Men det gör också att när man förlorar bollen, då var det några chanser på omställningarna. Och då vi skulle gå på dem när vi fick chansen. Det tycker jag vi gör. Så det känns bra. Det blir det Österrike eller Spanien? Ja, jag säger det just till den danska journalisten att för mig spelar det ingen roll. Spelar vi mot Spanien skulle vara jättekul att slå mina lagkompisar. Ska vi spela med Österrike, då har vi lite revansch som vi ska ta i kapp. Så ja, vi får se. Hur känns det i fotbollsliv i Barcelona nu? Ja, men jag njuter. Alltså, jag hade såklart gärna hade vunnit mästerskapet där borta, men nu blev det inte så det året. Det känns som att vi verkligen satsar på att nästa år ska vi ta ännu ett kliv och ännu ett steg. Så det ser jag mycket fram emot. Nu ska vi göra det klart här först, men sen ser jag fram emot nästa säsong. Ni får ju en av Europas bästa spelare, Lika Martens. Ja, hon är fantastisk. Alltså, nu vill vi spela mot henne. Vi får se om vi får spela mot henne igen. Vi får se. Men hon är fantastiskt duktig. Det kände vi ju av när vi spelade mot Rosengård i Champions League, så det är kul, alltså det var jättekul. Vad betyder det här för Danmarks damfotboll, tycker du? Ja, men alltså vi har ju känt av under det här EM att det har varit jättemycket mer uppmärksamhet än vi någonsin har fått. Och vi har hela Danmark med oss hemifrån, och det känner vi, och det känns himla bra. Och så är det klart, när vi gör sånt som vi gör idag, och så skapar lite historie, som man får säga, då är det klart att